Krampus har två stora horn i pannan och bockfötter där benen hans tar slut. Är mörk och hårig enligt vissa kan han ha en lång tunga som sticker ut. Men än i Sverige har han inget fäste. Och om barnet är så styggt så det förskräcker, det inte räcker med vanligt ris. Det barnet har då Krampus utan tjafs och slukar hela ungen i ett nafs. Och sen är det för sent och ringa BRIS. Haha, men man kan ringa till Krampus, jultomtens närmaste man. Om man på rackar, pig och bråk vill ha ett slut, då kommer Krampus, sen får de se på fall. Ja, han är